Varmt välkomna till en rapportkommentar. Som ni ser har vi Henrik Svensson här i studion, VD på Spiffbet. Välkommen Henrik! Tack! Låt oss börja med en snabb titt på siffrorna. Omsättningen har ökat med 60% jämfört med föregående kvartal. Först och främst, vad ligger bakom den här ökningen? Alltså, det som har drivit omsättningen under kvartal 1 jämfört med kvartal 4 är ju att våra marknadsföringsinsatser har ju bitit och vi har haft ökat ett antal kunder de har deponerat mer pengar och eh, spelat mer. Och vi, har haft, vi har fått igång en, bland annat varumärken som vi tog in i december. också. Senspin har ju kommit live eh, hela tiden då. Och eh, sen har vi eh, haft ganska bra, eh, så att säga, sp man ska säga, spelvinsterna var ganska låga från den till Q4. För där var spelvinsterna högre. Så det har påverkat positivt. Och sen har vi tagit in två stycken bolag också fast det påverkar inte så mycket. Okej. Okay. Och resultatet det minskade från minus 4,8 miljoner kronor till minus 2,6 miljoner. Vad tänker du kring det här? Alltså, dels har ju omsättningen vuxit och så har kostnaderna varit ganska konstanta. Och så har vi haft, vi har gjort åtgärder kontinuerligt hela förra året och dels har en del åtgärder börjat bita och dels har vi, fått, har vi genomfört nya åtgärder under kvartalet. Då. Så att det är en kombination av ökad omsättning och eh, kostnadsjakt. Mm. Som du nämnde så har ni ju genomfört två stycken förvärv under kvartalet. Hur har det här påverkat er? Alltså vi köpte Sir och Live Lounge i januari. De är ju med i siffrorna för Q1. Mm. Och sen har vi köpt Manisol eh, som är ett betydligt större förvärv. Eh, där vi fick med en organisation och vi fick eh, i en betydande del omsättning. Den omsättningen är inte med under kvartal två. Och, eh, det, så, det som är viktigt att komma ihåg när, när man är såld då, är att det var ett förvärv som faktiskt lyfte våran verksamhet. Ganska, alltså kommer lyfta vår verksamhet eftersom alltså vi når kritisk massa med det förvärvet. Och med det eh, menar jag att vi når den nivån där vi kan börja agera lite mer fritt och liksom, välja leverantörer på ett annat sätt och utveckla vår verksamhet. Du var ju här och pratade om det förvärvet tidigare, Manisol förvärvet med mig. Ja. Hur går det med integrationsprocessen av de här två verksamheterna då? Det går bra. Mm. Eh, vi, alltså så jag på Jackpot och LiveLunch det var ju bara två sajter som vi tog över. Vi tog över en person som började jobba i vår organisation. Eh, medans Manisol är ju en organisation och ett bolag. Jag kan säga att vi har ju flyttat in nu på deras kontor i Malta då så att vår organisation i vår kasinoverksamhet har ju flyttat in då i, i deras kontor. Så att vi sitter tillsammans, vi jobbar tillsammans och eh, Sen var ju det ett förvärv som tog ganska lång tid att genomföra. Alltså, vi diskuterade en väldigt lång tid och lärde känna med människorna så att det underlättade ju då när vi skulle integrera, mm. att vi kände varandra. Mm. Kommer du att bli fler förvärv framöver? Alltså jag uteslut, utesluter inte förvärv, vi har fortfarande en förvärvsagenda. Det som har liksom förändrats lite grann nu då, det är att vi i nuläget så förvärvar ju... Nu har vi nått kritisk massa, så vi behöver inte förvärva för någon kritisk massa. Utan vi kan växa det vi har och utveckla det vi har. Så förvärv vi ju någonting som ska tillföra någonting. Antingen då en strategisk komponent eller ökad lönsamhet. Eller någonting som gör att det är väldigt attraktivt för oss. Då. Så vi är lite, lite mer, eh, som man säger, ”picky”, ja, picky mm. helt enkelt. Och, eh, så vårt fokus är mer in riktat internt i bolaget just nu. Okay. Mm. Mm. Och eh, det var ju nu lite mer än ett år sedan ni eh, köpte Metal Casino. Hur går det för, eh, för Metto? Alltså det går bra. Alltså när vi köpte dem så hade vi vissa förväntningar och en plan vi skulle göra. Så att, eh, och sen har det varit en ganska krokig väg därefter ty tycker jag i alla fall. Det har varit ganska kämpigt och vi har jobbat hårt. Men vi har fått tillbaka det här nu till den nivån det vi, alltså vi var, alltså en förväntad nivå på bolaget. Eh, så vi, de är liksom back, back in business om man mm. säger så i vår verksamhet då. Men det som skiljer mot förut då innan vi köpte det, det är att nu har vi en fraktion av de kostnaderna som Metal hade tidigare. För att vi kan använda vår befintliga organisation och få samordningseffekter. Mm. Så har det levt upp till dina förväntningar? Ja, helt klart. Om vi eh, avslutar med att eh, blicka lite grann framåt. Hur ser din syn på den närmsta framtiden ut? Ja. Eh, kvartal 1 var ju ett kanonfuk, eh, kanonkvartal med ökade spelvinster, och, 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 eller minskade spelvinster jag, och en ökad omsättning. Eh, kvartal 2 eh, har ju inneburit en lite segare start i vår befintliga verksamhet. Och när jag pratar om befintlig verksamhet då, det är ju den verksamheten vi hade som är jämförbar mellan kvartal 1 och kvartal 2. Sen så kommer ju Manusoll in i siffrorna också, eh, från och med kvartal 2. Mm. Så det, det är inte med i den kommentaren då, men så att vi kommer ju öka då i vår verksamhet genom att vi får in en förvärvad verksamhet mm. från kvartal 2. Eh, men i den underliggande verksamheten där så har vi ju påverkats av regel, eh, regelkrav och eh, hur de tillämpas av leverantörer. Eh, så det har ju Det är lite, legat lite grann och, och lite grann försvårat verksamheten. Men vi agerar ju på det här nu då. Så vi försöker aktivera spelare, vi försöker allokera marknadsinsatser där de liksom ger biter bäst. Titta på nya marknader, titta på nya produkter i det korta perspektivet. I det medellånga perspektivet så är det ju då att använda det här vi har uppnått, då kritisk massa, till faktiskt titta över hur vi, vår operativa modell nu är vi en white-label leverantör, då påverkas vi av vilka överväganden white-label leverantören gör Från ett regelverk. Nu vill vi liksom ta steget och skaffa egna licenser, ta en egen plattform. Och när vi tar en egen plattform då kan vi också jobba mer med driftsöverskottet mm. än tidigare. Då. Mm. För då får vi ett, ett ”så här mycket kostade. och då får ni allt. För här kan vi jobba då med komponenterna mm. i, i det här på ett bättre sätt. Och det bedömer jag kan ge en eh, översikt och en bra eh, effekt. Mm. Sen tittar vi även på nya marknader. Också. Och, då, till exempel? Alltså, vi tittar ju på marknader, det är svårt att gå in på men eh, vi tittar på olika typer av marknader. Mm. Bland annat har vi ju lanserat i Sverige då men det är inte en, vi räknar det som en gammal marknad. I någon verksamhet. Vi tittar på lite nya marknadsmöjligheter och, eh, och när vi pratar om plattforms... Eh, ny plattform då, då kan man ju tänka sig att man startar upp en sån verksamhet, en ny marknad på en ny plattform då. Mm. Migration då, är en ganska tung process som man inte vill liksom, dra igång bara sådär. Nej. Nej. <laughs> så att, eh, det det låter är... som att det kommer hända mycket i ja, bolagen framöver. Ja, alltså, man kan säga att så, nu har vi, gått till, vi har ju liksom, varit igenom en, en, vad säga, en, en fas där vi har vux, vuxit då, genom förvärv. Och nu är det en fas där vi liksom konsoliderar och förädlar det vi har köpt. Förbättra mm. ytterligare då. Mm. Så jag tycker faktiskt att vi har eh, visat goda resultat på att och, och kunna lyckas med. Tack så jättemycket Henrik för att du kom hit och svarade på mina frågor. Tack så mycket, det var kul att vara här.